Joker. A steady bleed, a steady bleed, a steady, a steady bleed. Ну я на тут эп. Я, блин, за спреем, Det är så jävla fegt. Så fegt? Ja, jag orkar inte. Så jävla fegt. Bror, det är fegt. Nej! Då kan man kyssa. Vilja, vilka! Choke, alltså. Jag trodde jag chokade, men det där är ju fan underbart! Lugnt. Winston hoppade av kartan! Jag trodde jag chokade när jag släppte tangentbordet när jag hade 5 i liv och deras Winston hoppar på mig och deras soldiers då sprayar ett mag och det tar dem en